Hej och välkomna till en hel video. Så jag ska göra en hel video på CSGO, en hel match där, vilket jag kommer göra och kommer lägga till väldigt hög, men inte för hög. Ni ska kunna höra vad jag säger i musik i bakgrunden för att ni ska kunna, ja, ni vet. Det här är i alla fall inte bra att jag gör det. Vi ska göra full game för att ni ska förstå att det är hela spelet. En hel match utan klipp, utan klist, utan det är hela matchen. Så skulle skiten krascha nu så kommer jag att anmäla de som gör detta. Så kommer jag att se till så att jag får tillbaka skiten. För nu har jag varit bannad i 14 dagar. Om man ska då räkna allt i streck och sånt. Så jag har bannat totalt 14 dagar. Och faktiskt inte kunnat spela under 14 dagar. Jag kunde spela en match liksom. Men fan bryr sig liksom, alltså en match är ju ingenting, så om vi ska genomspela det så är ju äntligen här och nu ska jag äntligen göra. Fan, min näsa kliar. Oh, min... Oh shit, vad kliar! Okej, man vet, jag är terrorist. Jag får inte glömma att jag är terrorist. Shit, vad... Han måste hacka. Good warm-up, guys. Русский есть? Jag är aldrig bombare i början. Jag vill hellre ha bättre vapen än om man ska vara bombare. Jag är bara aldrig som bombare. Aldrig på pistolerna i alla fall. Inte på pistolerna i alla fall. Aldrig i livet. Det är för att pistolerna är så enkla, för att alla har lika stor chans att kunna klara sig. Så det blir ungefär ganska lika, så det är ju inte så lätt att hantera den heller, så det är typ nästan andra, alltså... Nej, fan, nu missar jag honom, helvete. Plant, bro, plant, I'll cover you. Nice job. Tror att Tansa pratar där, en noob. Man ska aldrig plantera när det är bara en person kvar, aldrig. Man ska bara plantera när det är åtminstone tre kvar. Rush B again. Annars så är det för enkelt, liksom, är man typ, vad heter det? Tre stycken själv och det är tre stycken kvar, då ska man liksom välja att döda dem istället. Eller det är en stycke kvar, då ska man välja döden istället. Man ska aldrig liksom egentligen ta och liksom plantera många det bara en kvar, för det är inte lönt egentligen. Men det hjälper också lite grann, men det är liksom ändå aldrig lönt. Molotov. Attent! Plant. Awesome, dude. Awesome. Nice job, guys. Ska vi se här, vi kan köpa oss en liten... Alltså jag känner mig bra, men jag känner mig bra med AK, men vi gärna kör den lite grann. Jag vet att man ska alltid köra den man är bäst på. Men... Jag ska alltid också ta andra för att träna på dem. Men om, alltså när jag liksom ska börja med vapen,
Och det kanske kommer, jag har inte gjort det innan, men jag har planerat att om det kommer ett nytt vapen så kommer jag träna på det. Jag har hänt några gånger att det kommer typ nya vapen, men det är inte ofta egentligen. Go. Han bara stack. Han bara fucking stack alltså. Shit. Var han är där. Nej. Du skojar. Oh fuck. Awesome shot, dude. Close, man. Fuck. No problem. Win this one though. Rush B again. Sorry guys, just the neighbors. I'm on my way now to B. Det var bara mina grannar som höll på. Oh bullshit. I'll go flash B. Flash now. Move, move, move. Oh, oh, oh. Jag cheatar så inte ute, jag är trött. Flasha. Det är grannarna som håller på, jag vet inte vad de håller på med. Jag vet inte vad de håller på med, de håller på jättemycket. Jag stänger min glas i stören. I alla fall någon kan göra, så man kan göra det i alla fall. Så hoppas jag klarar det. Close, but no cigar. I think they're hacking. I don't know, we'll have to wait a couple of games before we start reporting people. Counter-terrorists win. Let us go. Go B guys, go B. I'll go short, you guys go B. One window. I go flash B. Keep moving in. Fun. Don't you dare stop. I want to try that one. Out. Shot. Apartments. I think they're inside this blue room here. What? Nice molly bro. Was close, but we still did it. Well, that was awesome. Jag offrar mig själv där, man. Nu kör den här. Jag brukar alltid skifta vapen. Let's rush A. I'll flash. Should I take this way? Guys, A. I'm going A this way. Okay. We'll time or push, okay? Tell us when you're moving in. Don't push, yellow. It's too late for the time. Moving into A now. Go one. Got another one. Nice job.
Plant quick, I think it's B. He's there, he's on the right. Nice. Good job, guys. Good job, guys. Thanks, bro. Let's take a smoke Let's here. Let's rush A again. Yep, of course. This time, doing that. It. I'm filling them up. Move, move, move. Going in now. Fine. Move in. It's just one guy if I'm right. Fine, fine. I do think they're hacking, yeah. Nice. Yeah. I knew it. Oh my god, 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 he's not gonna get it. He's gonna make it, he's gonna make it. Health, pretty high. Dude, charge him. Oh! Awesome, dude, awesome. Oh my god, I was holding my breath there, that was so intense. Yeah, me too, wow. Okay. Ooh! Ska jag? Ja, fan, klart jag ska AWP alltså. Let's rush B again. I want to Moving A. Nej, jag måste nära den lilla jävla fan. Helvete. Is somebody gonna pick up my AVP mid? I'm going for your op. Är det där mid? Vänta, nu tror jag där. Nej, jag hinner inte. Jo, blå hinner. I'll give it back to you, bro. Which one is you? I am here. Thank you. Okay, let's go. Let's get bara köpa en. Jag har bomben nu också. Ska ta A då. I take the bomb to A. Good God, don't go A, there's like three guys there at least. Okay, I'm rushing B. Do that, they're gonna rotate A. Don't give yourself away in any way. Feeling safe about this. Plant green, feeling... just plant. They're not there anymore. The last guy's A, guys. Green, keep the bomb. Orange, hold A.
If he's going B, he's gonna come past us. Nice job. Yo, could one of you... I'll leave that. What do you think of my op skin, huh? Let's go! Go B, guys. Nice OVP skin. Thanks. I will help him. God damn it, how did he do that? Fan! Yield me! Nee! Fan! Look behind you, bro. Okay, don't buy anything this round. Nothing. Okay. Just rush B. Next round we can go full buy, because then we all have a lot of money. And the two who now have a lot of money can maybe buy one of us something. They will all go in the, okay. Don't stop to hit the monitor, by the way, just move straight in. So he's just rushing in? Just go. Okay. Let's go crazy. I'm planting. Cover me. I'm covering here. Fuck. I had him. And that's how it's done. Stay on site, guys. They're all gonna come. I think one's coming from here. Coming from right, coming from right, I think I'm coming from here. One blue ship, one blue ship! There's three blue, blue! Kitchen. Blue! I'm dead. Oh, fuck. Shit. We might have this. We have the this. Vehicle for fun! Yes. Sure! Oh! Awesome, awesome! Get wrecked. That's how it's done. And now we're all rich! That's like incredible. I don't want this. That he's kind of a. I get it. He's kind of smart. Now I get everything. I want smoke and charge. And I want that and that and yeah. Okay. Flash. We'll go B. Fuck, I wasn't quick enough. Fan, jag hoppar kniven ut alltså! Intens, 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 shit! Nej! He got me. Left. Good job. Nice. Walk on the other side, bro. They might flank you. Oh! Well, quick headshot, man. Okay, what can I afford now? I can afford an SMG. I want to have that. Let's get myself with that. And that. Let's go, Eddie. That. Okay. I'm flashing. Flash out. Flash. Fire! Watch out!
Smoke. Plant. Jungle. So one stairs as well. Nej, jag fick ju ska träffa honom. I got him. Oh, he got him. Jag vet till bara. Det var faktiskt, jag trodde faktiskt att jag fick honom. Awesome. Just awesome. Det här går ju, alltså det här går ju sjukt nice alltså. Det måste man ju fan, alltså med, alltså det går ju sjukt nice där. Jag gillar de här små. Okay, the last round, let's already do this. We're gonna go knife only, okay? That's crazy. So if we could win this with knife only, that would be awesome. Men därför jag besnyer. Ja, då ska vi göra det nu då. Don't stop to hit the monitor, guys. Move in. I flash B in a second. Flash out. Go. Did it. Plenty smoke, plenty smoke. Connector. I love this gun so much. I think him. Run! Got him. Nice job. That's sick. Okay, he said knife only, but I have to buy like something. No. Okay, where or where will we go? Let's rush A. I go this way. Two of us flash. One flash from Palace, one flash from me. Right, the flash over here. Flashback. Oh my god. I'm throwing flashback. I basically got team killed there because I was flashed by a teammate. Nay! From behind, damn it. Good job. Nay. Nelly bakom dig, ja. Nice. Good job, good shot. You were a bit confused there, but you did nail it. Well, that was awesome. That was just half time. Så nu kör vi nästa. Oj, det blir lite weird där. Okej, 5-7 ska vi köra nu. Guys, I just bought a diffuse kit. Could someone else do that? No, you're all broke. Okay. Let's take Palace. A flash over here. Sorry for fucking up my flash. Me. Palace is clear. I'm going short. It's B, guys. It's B. Just rotate. It's A. They planted today, I think. I can't hear the bomb. No, now I hear it, sorry. One shot, one shot. Nej, kul! Sånt kan jag se på YouTube. Fan. Now we're gonna have a hard time having lost the pistol round. Skit i det. Behöver någon drop?
Han behöver nu då. Aj, han är. Så. Well, thanks. Welcome. Hej, jag heter mig med AVP, så. Don't ever block someone, you fucking stupid bitch. Well, sorry, you know, that, but, nah. I will be clear. Wow! Short. Jävlar! Go be quick. I'll take the guy who's long. Kitchen. I did not see him at all. Oh fuck it. Oh jävlar! Okay. Good loss. Can- Oh, hey, nice bit alltså. Ta en tändare. Tändaren. Men då tar jag mina fingrar och kväver typ elden där. Så vi gör inte det. Döm är det. Gör det inte. Jag spelade inte jag sa det där, okej? Det är en idé. Palace is clear. I go B. I see it. Upper times. Go on. Nu plockar upp skiten då! Shit! Three in the blue house. Blue house, you mean, what do you mean with that? Oh, for fuck's sake. Did they climb up? Run out the timer, guys. Nej, fan! Balle. Så kan jag säga. Hoppas jag. Nej. Samma sugar. Och jag ljuger, den här betyder. Make daddy proud, guys. Don't lose this round. Nu jävlar! Nej! Gud, jo din lille jävla fan! Hinner jag det kanske? Hämta mig lika bara. Nice job, team. Wow. Jag har precis alltså. Got me a naked. Oh yeah. Se, vi tar den här då. Go. Don't push too far, guy. Yellow, just tell us if there's B. Yellow's dead, there's one B. Someone go B. Not all. I stay. Bomb has been planted. I come to B. I go around. The bomb's B. I see him! Oh my god, he's there right there. What the fu- how do you even get up there? Flashbang. Save, dude, save, save, run.
described. Nice job. Run. Keep running. They might peek you and kill you. You need to save that gun, buddy. Ja, det kan man ju faktiskt. Då kan jag få hitta någon död, men bara för vanligt. Whatever you do, stay alive and don't do anything stupid. Green, go B. Okay. Deploying flashbang. Flashbang. Grenade out. Decoys out. Palace is clear. Bombers palace, everyone. B is clear. Quickly. They're all pilots. No, they're all like B. A, I mean A. They're all A. On what A then? The bomb is palace. Palace, them. I went into the palace league or so. How for fuck's sake? He's coming up. Shut up, please. Smoke! Almost. Yes, du ger han ner här nu! I was close. Jag hatar fannas! Oj, så. Jag tar dubbelt, jag ska. Jag har däckt hur vi har incendiary. Decoy. Vad kommer det mest? Här kommer det kanske. Fan, det gick han där ju. Palace is clear. Det här är palace, tror jag. Det är B. I think det är B. It's B, it's B. The bomb is gonna get planted soon. Yeah. Grab your knife and run. I have knife. Fucking hell. I accidentally picked up your gun. Nice. Nej, du din lilla balle! Jag kan inte se så här också, därför jag är så här. Om du inte kunde höra mig, det är jättebra, du vet att det funkar. Jag ska kolla upp det sen om det funkar. We can do this. I'll go B this time. Green, could you follow me? Rest away. What? Who am I supposed to follow? I go here. I think I go here and snipe a little. Need some help. Nej, du lille! 1B. Maybe two. What was B? Everyone wrote it. Whoa! I think one more nice. Night, night, night. You ran out, eh? Nej, du kan inte använda AWP nu. Vad fan är det du använder? Åh, helvete. Åh, nej, jag kan inte flyga nu. Det är för hårt shit. Åh, nej, jag missade. Han är verkligen till vänster, alltså runt hörnet, alltså han är verkligen runt hörnet, alltså. Oh shit! Just save kört. It. Oh nej. It's gonna be someone behind you. Shit! Don't! No! Fan. Good job. Oh, why does it always end up like this? Second round, we always get red. Yeah, I think I'm good. Nah. Bleh. Oh, juice. I can't smoke a good flavor. Yeah, we're locked. Move it, son. Laying down smoke. Let's shoot someone dead in a palace. I am going deep. Palace. I am going A. I am going B.
lol. Oh my god. All A. I am going A. What the fuck? Get out. Det här är faktiskt inte kul faktiskt. Yeah, I am going A. I am going B. I am going A. I am going S. Smoke! Nej, smoke! Don't flash, don't flash. I smoked. Close. But we still got raped. Okay, let's not die now, please. Thank you. Ja, det kör vi här då. Please. I'm throwing incendiary up here. Throwing fire. No, I missed. Sorry. Flash. Hey, you pinned me down with fire. Thanks. I'm going B. Bomb B, everyone rotate. Alltså hur liksom kommer upp dit här egentligen? Jag har aldrig lyckats. Look up, he's a hacker. Well, för att vara en hackare så verkar det gå ganska bra för oss ändå. Get away, get away, get away, don't die. Get away. Get away. Flash job. Nu har jag nog lite mer råd för det jag vill ha. Där ja! Nu har jag råd med det då. Oh my god, I actually have body armor for once. Good god. These fellas are gonna regret waking up this morning. I guess they are gonna regret waking up this morning, aren't they? Oh yeah, they will. Throwing flashbang. Incendiary out. Jävlar! Alltså han måste hacka. Han hackar. Me. Definitely. Yeah, it's B. Palace is clear. Behind you, behind you! I heard one. What the fuck? That was, he shot me straight through a wall. Decoy. Throwing flashbang. Good. Nice job. Good! Nice job. Not gonna be able to defuse the bomb, man. Just hide. Same corner, I recommend. Go a little far away. Go a little more far away. Oh! Alltså, det känns jävligt intressant. Det är så nära. Men det är ändå inte så jäkla mycket. Liksom, det känns som att, åh, oh, men det gör jag inte. Det känns lite jävla ordet på mannen, kommer han där. Guys, I'll see you. Vi ser. Well, we got three snipers. Agon. Better to end up well. Could I have the op? Maybe, please. No? Fine. Don't push. It's done today, hurry. I guess you play a lot of Star Wars Battlefront 2, don't you, Orange? Deploying flashbang. Who hasn't played Star Wars Battlefront 2? I did. Favorite game. When I was a little kid. Not anymore, though. And we
officially completely lost. Like so let's really do a life cool for the lols. Let's fucking do this. I don't care about physics of law. I'm gonna go knife only and you. Go, go, go! Look at my knife jiggling like a boss! I'm gonna surprise them. I'm gonna make this a draw with my knife. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Two pallets. Flashbang. Dash. It's in Jerry. Throwing fire. I know where they are. Don't shoot. Lilla fan, alltså. Oh shit. Kan vi klara aldrig det? Nej, tjo, tjo, nej. Ja. Good job, good job. We're gonna make these fucks draw. Time for the draw, motherfuckers. Are we rushing in, or are we doing sneaky peeky like? Smoke! Throwing flashbang. Decoys out. And flash. There's one palace, please. They're all A, probably. Wait, I think they tricked me, so I'm gonna go B. Yeah, de är där, allihopa. Lille fan, oh fy fan, oh fy fan, du måste alltså. Du bara måste klara här, oh. Du bara måste alltså. Pusha nu va. Kom igen nu va, vi kan inte bara förlora mig. Nej, kom igen nu va, klara det. Just push man, just push man. You can do it, just push. Push, dude. Push, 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 push. Dude, go. Go now, defuse, try to defuse, try to defuse. Run, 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 try to defuse. Smoke, smoke. Oh no! Fuck! That was worth it. GG guys. Nice game. At least level up. Yes. You get good skin, you scar, and I S. Ah, did I have a phone scar with it? So, all of them had gone on thing fruit of me. So, we shall do the thing about this one. Va? So, the HNS killed the level, the fick don't think at all. Det är upp ganska mycket så. Det var den matchen det. Om i den här matchen så är det där bara och om ni tyckte att matchen gick bra och ni vill se mer såna här matcher så får ni gärna vet du det. Den ser alltså det, innan jag kollar och ska jag försöka gissa vad det här är för något. Jag gissar på den här är en Battlescarred. Ser man här att den är Metal Scarred. Okej, okay, naja. Det är ganska bra filtest i den. Men det var bra video. Hoppas jag att ni tyckte om videon. Och om ni tyckte om videon får ni gärna lämna en like. Skriva kommentaren vad ni tyckte var dåligt. Eller vad ni tyckte var bra. Vad jag ska förbättra så mer och så vidare. Jag kommer lägga upp lite då och då när jag gör vanliga deathmatch. Dödsmatcher där jag bara spelar in alla kills jag får och alla knife deaths, alltså om någon dör med kniv då spelar jag in det och så lägger jag upp det till YouTube med musik i bakgrunden och min coola nya intro. Om ni gillar den intro jag har nu med CSGO så får ni gärna fråga, så får ni gärna gilla det också på grund av den, för jag vill gärna veta om ni tycker om min